afternoon corner, we have Anna Kuzmenko from Ukraine. With a record of one win and no losses. She weighed at 52.3 kilos. And in the red corner, och där var Battle of Botnia 2016 års main card igång. För er som inte varit med oss här under tidigare under kvällen, så vi hälsar hjärtligt välkomna hit till denna stream och till årets main card. Mitt namn är Alexander Thor och bredvid mig sitter Sveriges kanske största MMA-geni Nadim Karlman. Det tackar man för. Här drar vi igång direkt med en stråviktsmatch mellan Anna Kuzmenko från Ukraina och Minna Grusander från Finland. Minna som är väldigt, väldigt hypad och hon är en tidigare amatörvärldsmästare då i MMA i stråvikt. Hon har ju ett nickname som är Brutsko, som betyder brutal på finska. Upp till bevis. Ser, ja, exakt. Upp till bevis. Jag har inte sett alldeles för mycket av Anna Kuzmenko. Det hade ju inte Minna heller som sa i pre-intervjun här. Oj. Hårta tidigt. Lite förvånande att hon ändå väljer att gå på just en nedtag när man har sån framgång med slagväxlingarna. Hon påvisar sitt smeknamn Brutsko fort. Hon tävlar till vardags på Free Fighters gym i Finland. Väldigt fin svep här. Nu ser hon de battlar om positioner här. Försöker Minna ta rygg här. Minna i de svarta byxorna och be om. Det som håller Minna ifrån att få full rygg här, det är ju armen som hålls i någon typ av bulldog choke. Ingen bulldog choke som kommer sitta, men den hindrar henne från att ta rygg. Ja, det är väldigt tillfälligt här och Minna har ju gott om tid att etablera den här dominanta positionen. Får se om hon glider upp i mount istället. Men ingen rolig start för Anna Kuzmenko. Först känna av att man inte riktigt var mer stående och sen direkt i grapplingen förlora positionsbataljen. Minna Grusander på topp. Hon brukade hata grappling förr. Nu är det det bästa hon vet. Tycker det ser bra ut. Hon har en stabil halvgard här. Lägger bra tyngd på. Han är nästan passerat till mount. Det är bara en tidsfråga här. Det Anna Kuzmenko kan göra här underifrån är att putta bort knät och så hon kan etablera en halvgard istället. Vad gör hon här? Lite märkligt stopp där. Båda tittar upp mot domaren. Jag vet inte varför. Det vet de inte själva heller, tror jag. Väldigt fint att etablera position här för att börja slå med sin vänstra Minna här på topp. Anna Kuzmenko, ingen duvunge på marken. Hennes förra vinst kom via en submission. Då mötte Alla Elisovaya. 23 sekunder tog det. Får vi i alla fall se lite mer av hennes game idag. Minna har ju också bara gått en proffsmatch och den vann hon mot Iman Darabi som vi kommer få se lite senare här ikväll. Iman Darabi, en stor talang från Stockholm som kör på Pancrase. Och Minna anses som en av de största talangerna i finska MMA. De har väl att ställa dem upp. Intressant. Ska vi se om Minna kan fortsätta med sitt fina, fina stående. Och knän från båda. Minna fortsätter landa hårt. Det är hårda träffar. Måste röra sig, måste cirkla ut här, Anna. Hon tillåter Minna att komma igång med sina kombinationer. Hon måste cirkla ut, hon måste röra på huvudet. Anna söker clinch. Vill hålla nära avstånd. Det är ett jobbigt läge för Anna för att hon har ju försökt initiera grapplingen och tyvärr hamnat i ett sämre läge. Och när man känner att det inte funkar stående heller, då är det väldigt svårt att veta vad det är man ska implementera i det här läget. Jag tycker Minna ska backa i det här läget. Hon har haft sån extrem framgång med sina stående tekniker. Det är ingen idé att gå och clincha upp matchen så som man gör nu. Där vänder Anna det. Mycket riktigt som du säger. Har hon backat där, det där inte hänt. Nu är det Minna som ligger i underläge här.
Och för Annas del, för att fånga upp mina slagstyrkor, så är det här absolut bästa scenariot. Jag har 45 sekunder kvar utav första ronden. Första ronden utav tre. Det är 5 minuter i varje rond. Det här är proffs MMA. Till skillnad från tidigare stream, så här får man även, är det andra regler som gäller, man får lov att göra heel-lock bland annat. Och ronden är 5 minuter istället för 3. Vi kommer ju ha 3 matcher ikväll som går under så kallade unified rules. De reglerna som vi ser i UFC där armbågar är tillåtet på marken. Det här är inte en av de matcherna. Nu är det verkligen Brutsko här igång. Nu är det frågan om hon överlever den här ronden. Ni är 8 sekunder kvar. Med båda svingar. Men det är inte det bästa försvaret på Smenko. Men hon klarar ronden. Rond 1 i buckorna. Och en klar rond till den tidigare världsmästaren Minna Grusander. Där ser vi Anna Kuzmenkos tränare kasta in en isboss till henne. Han var ju från början tilltänkt att möta Josef Ali Mohammed här på galan som ska gå nästa match. Han bröt dessvärre sin hand i en krok på träning. En kille som faktiskt har varit inne och tampats mot Alexander Gustafsson en gång i tiden på Superior Challenge. Tyvärr blev inte väldigt långvarig för herr Shemarov. Men om jag var i mina hörna nu så skulle jag säga åt henne, clincha inte upp, fortsätt slå. Hon har ju inget hot i de lägena, utan det är ju faktiskt när de har clinchat som Anna har haft sin framgång. Och likadant för Anna här, att hon ska ju söka clinchen, hon måste låsa upp Brutsko i det här läget. Det är alltså 3 ronder, går den tiden ut så är det upp till domarna. Domarna går ju mycket på nedtagning och clinchkontroll, cagekontroll och vem som landar mest slag, helt enkelt. Dags för dom nummer 2. Det är Minna Grusander, röda handskarna, Anna Kuzmenko, blå handskarna. Som vi trodde, Anna clinchar upp direkt. Och det är Minna som tar emot buren. Tror de vill söka nedtagning? Eventuellt, men jag tycker det är lite fel taktik med tanke på hur mycket hon uträttade med hennes stående. Vi ser ju att Anna svarar upp väldigt bra. Det är ju hon som har de dubbla handhuxen nu och är i en bättre position. Kommer publiken en gång här. Trots sina 1-0 i record så är ändå Minna Grusander väldigt erfaren kampsportare. Hon har haft mycket problem med skador. Bland annat har hennes arm gått av i ett tillfälle när hon försvarar nedtagningen. Det blir ju intressant att se hur mycket hon har kunnat träna på här, om det nu går ner in i tredje ronden. Där vänder hon, träffar. Anna väljer att svara med clinch. Hon har nog inte så mycket mer att svara med faktiskt. Men i det här läget så tycker jag Minna ska sätta sitt ansikte mot Annas, sätta sin hand förlåt, mot Annas ansikte och verkligen trycka ifrån. Så att de skapar den här distansen och fortsätter mata. För domaren har ett öga på den här matchen. Han ser att det är rena träffar. Och speciellt när de har lite färre proffsmatcher så är ju domarna benägna att gå in lite, lite tidigare. Jag vet av egen erfarenhet, det är inte kul att bli instängd mot buren på det här sättet. Men i det här läget så måste hon cirkla. Hon måste börja röra sig. Tyvärr så gör hon ju lite fel här. Hon försöker sig på en spinning elbow. Nummer 2 i matchen. Och det här är ingen bra tendens. Hon vänder bort huvudet mot sin motståndare och det är aldrig bra.
Jag blir förvånad att mina fortsätter välja att gå in i clinch. Jag var bra med knäna här. Fortsätter sitta hårda slag. Man börjar mer och mer förstå smeknamnet Brutsko. Den raka högerna hittar sig. Där får hon nedtagningsförsök. Hamna på botten. Väldigt avslappnad mina. Knappt så att hon var hotad där, utan bara tog det lugnt och såg till att hon hade rätt balans. Halvgard söker armtriangel. Försöker sätta upp en armtriangel här, men det är också ett bra sätt att få dem tänka på något annat när man passerar. För att få en armtriangel måste hon alltså låsa sin arm som hon gör nu. Men hon måste också över andra sidan. Det är där det trixet är. Precis som du säger, det är också väldigt bra effekt för att få motståndaren att jobba. Och man kan istället passera till exempel mount. Här har hon låst upp den, Minna. Får vi se. Kan få det händer ju också vinkeln. Ibland att man kan ju faktiskt sätta den därifrån. Man var otroligt stark. Nu är Anna rätt sak här och håller i sin egen arm för att skapa lite utrymme. Men det är ingen långvarig eller ett försvar som gör att man tar sig ur positionen. Snarare att man förlänger tiden i låset då. Amina släppte upp här. Drygt en minut återstår av ronden. Rond nummer 2 av 3. Väldigt dominant insats hittills av Grusander. Vi får se hur domaren väljer att agera här, för att sist så ställde han dem upp. Men jag tycker att det är ju Kosmenko på botten som är den som stalar matchen. Den som håller i och inte bjuder på de här möjligheterna till någonting. Och på något sätt så känner jag att hon bör behöva göra någonting för att ställa sig upp. Det ska inte vara domaren som ger henne den möjligheten. Får se om man ger någon varning här. Vi var ju tidigare inne på att kvinnlig bantamvikt finns i UFC. Det finns ju även stråvikt. Absolut. Det finns en väg upp mot de stora matcherna. Minna går mot ännu en säkra rond. Helt klart. Och det måste vara väldigt, väldigt tufft för Anna nu. När hon vet att hon har inte mycket att hämta stående. När hon väl försöker initiera grapplingen så hamnar hon i en sämre position. Och vet att man ligger under 2-0 och behöver hitta på någonting. Men inte riktigt se några möjligheter. Det är den där spinning back fist som hon har försökt med 2 gånger som vi ser i reprisen. Som skulle kunna vara det här överraskningsmomentet. Men i övrigt så har Minna verkligen kontrollerat. Och vi ser att det är inget bra försvar från Anna. Vad ska vi annorlunda i försvaret? Nej, men framförallt så hon väljer att slå tillbaka i lägen där hon blir träffad. Istället för att gardera, rulla och ta sig ut åt sidan och sen påbörja sina kombinationer. Hon är lite för nöjd med att växla slag. Och vi ser ju att det är Minna som har en hårdare teknik. Det är Minna som har en bättre träffar. Och det blir väldigt kostsamt att agera på det sättet. Det gäller alltså att ladda om för Anna. Tredje och sista ronden. Vi vet ju att hon vann sin debut på en strypning. Och det skulle eventuellt vara någonting hon kan försöka sig på. Om det är så att Minna fortsätter att gå in i den här clinchen och söka den nedtagningen mot bur. Att hon tar en chansning helt enkelt och hoppar gard och försöker gå på någon strypning. Ingen av dem väljer heller att sitta mellan ronderna. Det var tredje sista ronden igång. 5 minuter. Två stycken obesegrade fighters i professionell MMA. Någons nolla måste försvinna. Om det inte blir draw. Där spinning back fist. Hon lyssnade på ditt råd, Nadim. Fortsätter spinning elbows nummer 4. De är oerhört obehagliga de där teknikerna, för att
Speciellt om man kommer från en boxningsbakgrund där man tränar traditionell boxning, så man lär sig vissa principer, vart man är säker och vart man inte är säker. Och just när någon implementerar de här snurrteknikerna så är inte det som man reagerar eller tränar för. Då kan det ta lite extra tid att reagera på dem och se vad det är som kommer. Jag tycker Minna kan fortsätta jobba den low-kicken och gör de båda det. Det är Minna som håller octagon control. Håller sig till mitten. Och Anna försöker fånga sparkarna. Framförallt gör Anna det rätt nu att hon börjar cirkla åt rätt håll. För hon har haft en tendens att cirkla in i Minnas powersida. Bra hårdhet på teknikerna här. Man ser att det avskräcker Anna. Det är verkligen jobbigt att stänga distansen. Det är det ska vara. Hon är tuff, Anna. Otroligt tuff. Vi försöker gå på nedtagning. Kan vi få nedtagning här? Hon håller pressat hårt mot buren. Minna känns lugn. Minna försvarar bra. Anna är alldeles för upprätt för att få den nedtagningen. Hon måste komma ner 90 nivå för att komma under Minnas ben här. Där kom spinning backfist nummer 5 eller 6. Minna den något äldre, 27 år. Anna Kuzmenko, 23 år. Måste vara någon typ av rekord här för antal spinning backfist i en match. Men det är också lite desperation. Det visar just att Anna känner att alla de här grundläggande teknikerna inte funkar. Och då försöker man ta fram något S i rockarmen. Men tyvärr så är ju Minna väldigt, väldigt med. Då är det drygt 2 minuter kvar utav sista ronden här. Ska vi se, jag tror Minna verkligen vill ha avslutet. Hon fick det ju inte mot Iman Darabi. Som vi nog satsar på att få det här. Speciellt om hon ska mot de större scenerna. Då betyder ju de där avsluten väldigt mycket. Man ser att Anna öppnas med, eller andas med öppen mun här. Det kan ju vara att hon har skadat sig antingen mot näsan eller mot käken, och det är aldrig ett bra tecken. Man ser det kommer blod från munnen. Vad tycker du om de stående utbytena? Nej, men att det är Minna som har korrekt teknik. Hon är mycket snabbare i hennes tekniker. Framförallt hon har mycket bättre gardering. Oj, det är vänsterkrok. Hon börjar träffa hårt. Där går man in. Domaren inne, matchen slut. Minna Grusander Brutko inkasserar vinst nummer 2. Hon fick sitt första avslut. Tuff Anna som har kämpat så länge i matchen. Otroligt, otroligt tuff. Men hon kommer lära sig av det här. Hon fick ju möta en bättre motståndare. Och hon fick verkligen se vilka områden det var hon behövde förbättra. Så fortfarande självklart väldigt ung, 23 år gammal. Och väldigt tuff. Otroligt tuff. Brutko. Representerar Finland väl. Han har stöd med sig. Officiellt. Väldigt glad Minna, förståeligt. We have a winner. After referee stoppage in the third round. From Finland, Minna Grusander.
Där har vi en match som är klar. Great fight. It was. Hey, what? She was tough. Yeah, of course. Harder of course. Than I don't hit that hard. Yeah, but it felt almost like you were smiling in the first round when you were hitting. You were? It's nice to hit girls in the face. Yeah, it's nice. Just try something. Yeah, I love to be hit in the face. But was this according to game plan? Yes. I think it was. It was a pleasure. Thank you very much. Thank you. Congratulations.